Economic democracy would mean that participants in economic institutions, factories, stores, universities, whatever they are, in fact, in any institution, that the participants would decide on the policy of the institution. That's basically democracy. Jag kan bara säga, det är nya. De frågor du ställer mig, det är inte frågor som jag har fått någon enda gång, tror jag, tidigare under den tid som jag har varit i den här organisationen. Vi står inför en situation där vi anser att enormt komplicerade organisationer som hela stater, mångmiljonstäder, även i utvecklingsländer där stora delar av befolkningen inte kan läsa och skriva, de ska styras demokratiskt. Men till frågan om det skulle vara möjligt att införa demokrati när det gäller produktion av varor och tjänster i vårt högt utvecklade land, där är det ju närmast ett tankeförbud om den här frågan. Du försöker göra ideologi av en komplex, rörlig, ständigt utvecklande verklighet. Jag tillhör Byggnad, så jag skulle vilja fråga Palme, varför har ni inte infört demokrati på arbetsplatserna i form som det här? Och då är det ju så att svenska arbetarrörelse har ju haft det så kallade handslaget, en överenskommelse med näringslivet eller marknaden eller kapitalet om det så vill. En arbetsgivare kan bestämma när du ska gå på toaletten, när du ska äta, när du ska komma och gå överhuvudtaget. Hon eller han kan liksom föra rätt avancerade register över sina anställda, konstruera angivarsystem och allt möjligt. Det är sånt som man måste gå till en ganska avancerad diktatur för att se i resten av samhället. Det är vad vi tolererar på arbetsplatsen idag. It's easy to point out the problems with capitalism, but the argument always back was, in English, TINA. The phrase coined by Margaret Thatcher, TINA, there is no alternative. Och vad tror du om att rikta om blicken här? Det är möjligt att den här intervjun kan bli startskottet på det. Vi får se.